Stämmer det att y lika med fem sjättedelar är en rot till den här ekvationen? Och Då har jag högerledet här. Det är då minus en sjättedel. Så jag skriver här högerledet minus en sjättedel eftersom det är enkelt att skriva upp vad det är för någonting. Och sen då vänsterledet. Det är då y minus 1. Så då har jag här 5 stycken sjättedelar minus 1. Och det här är detsamma som 5 sjätte delar. 5 sjätte delar minus. Och så gör jag om en hel till sjätte delar. Och då är det ju 6 stycken sjätte delar. Så jag har 5 sjätte delar minus 6 sjätte delar. Så jag kan sätta det här på gemensamt bråksträck. Så 5 minus 6 genom 6. Och det här är detsamma som minus 1 genom 6. Så är lika med minus 1 sjätte del. Så här har jag att högerledet är lika med vänsterledet så y lika med fem sjättedelar är en rot till ekvationen.